På Sturefors gods är det dags för vallskörd och bröderna Bladins maskinstation är i full gång. Bröderna Marcus och Andreas Bladin driver maskinstation tillsammans sedan 2001 då de tog över efter sin far som började 1966. Det utgår ifrån Viskeryd, en mil öster om Linköping. Marcus Bladin slår gräset, han kör en Fendt 828 Vario med 9 meters klass slottekross och 200 hektar vall ska bärgas här. Andreas Bladin då, Bladins maskinstation. Och vi har drivit här i 20 år, 19 år själva. Farsan började 66, så att det är ju många år. Ja, och då är det vallsäsong här då. Är det extra hektiskt kanske? Eller många man i drift i alla fall kan jag tänka? Ja, vi är mellan 10 och 12 stycken igång nu är vi. Med oss själva då. Så Marcus sitter ju mest på slottekrossen och jag gör lite av varje. Just nu är det Sivon som hjälper. Men rumbaspressaren, 2-3 stycken igång och sen har vi den hacken och sen har vi en fyrkantspress som går också med plaster. Och sen lite vagnar och så. Och sen är det någon eller två just upp igång. Så det finns lite att göra. Ibland. Sen har vi ju dikeslottern inte att köra med både Linköping och på Vägverket. Ja. Yes, och idag sitter du och packar i plansil och så. Hur har det gått? Ja, nej, men det går bra. Gör det. Vi ligger på 0,75 last per hektar ungefär. Gör vi, så det är väl helt okej. Det känns som att vissa ger mer och mindre. Det är så, men det är så det är alltid. Det är väl inte riktigt full skörd, men helt okej i alla fall. Gör det. Det här då, det är en Volvo L60H, ett år gammal. 1100 timmar, långbom. Funkar jättebra, mycket nöjd. Det är en lock-up med transmission på den. En Volvo kom med från mindre maskiner för ett par år sedan. Så jättebra. Vi har ju en i också, den är ju, det är ju stor skillnad där. Det går inte komma ifrån. Vi kör ju McHale då, på rumbalspressa, 3 stycken Fusion 3. Det gör vi med mantelfilm till. Dock används inte den hos våra kunder, utan, men vi har möjligheten då. Men vi kör vanligt nät. Men de är igång alla tre idag och rullar rumbala på, ja, de är på tre olika ställen. Då. Försöker hålla isär dem så mycket som möjligt. Den kan vara på flera kunder samtidigt. Och fyrkantspressen, den ena går också idag. Med plaster då, det är McHale plaster som följer den. Då. Och den där Claes-pressen tror jag som rullar idag. Vi har en Cas också som går till Jens Larsen. Men det är Claes 53 som rullar idag. Ni är nöjda, väldigt nöjda med era traktorer och Fendt? Ja, absolut. Det funkar kanon och framförallt blir det ju enkelheten att ha ett märke. Vi har varit ute och seglat lite och provat lite andra märken. Men, ja, 08 köpte vi den första. Och då sa jag efter 40 timmar att aldrig mer. Men det har varit 12 till eller vad det blev. Det var 12 idag. Ja. Varför sa du så efter 40 timmar? Jag tyckte det var lite invecklat att köra Fendt faktiskt, när man hade kört Valmet och sånt innan. Och allt det där. John Deere med var enkla, vi hade till 6-7 stycken John Deere innan då. Men vi valde att köra Fendt nu. Rakt igenom, datorerna blir ju likadana så det underlättar ju. Vi har två gamla kvar, gamla modeller som har gamla datorer, men förutom dem så är allting likadant. Oavsett om det är 150 häst eller 360. Ja, det underlättar ju mycket i hytten, när man ska förklara GPS och... Nej, så det funkar bra.